Nästa. Grafen visar en proportionalitet. Vilken är proportionalitetskonstanten? När det är proportionellt så ser det så här, y är lika med kx. Och det här k som är proportionalitetskonstanten. Hur hittar man den? Jag kan ta en punkt där. Och den här måste vara 25. Så den här är 25. Och det här är ju 1. Så k är ju 25 genom 1 eller bara 25. Vi pratar om antal. Så det måste vara y är lika med 25x. Och det var vår ekvation. Men om vi pratar om bara proportionalitetskonstanten, vi pratar om 25. Det pratar vi om kostnaden, så alltså kronor per styck.